Hej allesammans och välkommen till öppningen utav universums finaste Look Fantastic Augusti. Det här är alltså Augustis beauty box ifrån Look Fantastic och holy fuck, har ni sett boxen? Det är den finaste som vi har fått hittills, det kan jag sätta mitt liv på. Wow, wow, wow. Mina två favoritfärger är lila och blå tror jag, för det är så jävla härligt. Vi ska inte skjuta upp det här något mer, utan vi ska direkt öppna den här månadens lilla skönhetsbox. Jag vill bara poängtera en gång till, bara för att ni ska veta det, att nere i beskrivningen så är det en liten reklamlänk till Look Fantastic. Så om ni bestämmer er för att starta en prenumeration idag eller någon annan dag, så använd jättegärna min länk så stöttar ni mig och min kanal. Men nu kör vi. Så, det här är alltså en Look Fantastic box. Oh my god, kolla bara, kolla lilla boken. My god, I am obsessed. Och holy. Alltså, okej. När jag, kort historia, jag ska hålla mig jättekort. När jag var 14, då lyssnade alla och hans morsa på Jonas Brothers. Och jag lyssnade på metal typ. Gör fortfarande emellanåt, tycker det är nice. Men jag är lite mer jag gillar The Greatest Showman liksom. Ni fattar typen av musik. Och någonting som jag har älskat sedan de gjorde en comeback är The Jonas Brothers. Och den snyggaste kvinnan i världen är gift med Nick Jonas och det är Priyanka Chopra. Och hon är nu är det Priyanka Chopra Jonas. Och hon är på omslaget till Elle. Holy fuck, vad vacker hon är. Allmänt så tycker jag att indiska features, alltså, är så jävla snyggt. De är så vackra allihopa. Amazing, gud vad kul. Woo. Den här ska jag lägga mig och titta på i sängen sen. Fett omslag, det hade varit nice om det här hade varit orange då, bara för att det skulle matcha boxen. Men nu är det vad det är. Jag vill också ha en liten disclaimer, om ni tycker att mitt smink ser lite crusty ut, så är det för att klockan är typ 10 på kvällen och jag kom hem från jobbet för ett tag sen. Vart ute med hunden, jag har haft det här sminket på mig i typ 14 timmar och det är därför det ser lite ratchet ut. Men jag ville verkligen öppna den här boxen. Men nu sliter vi upp den här, jag är så löjligt taggad. Det här pratade jag om i förra boxen tror jag. Det här är en pensel ifrån Luxie. Och Luxie är ett av mina favoritpensel. Oh my. Åh jävla så Lux. Det här är deras tapered highlighting. Kolla, den har en sån här skön. Det är soft matte feeling. Det är en sån här skön grej. Åh, wow. Okej. Den här kommer jag älska. Perfekt under ögonen. Den här skulle vara perfekt till rouge. Också till highlight. Okej. Och den här borsten kommer jag älska. Så Look Fantastic, om ni vill skicka mig en present någon gång, skicka alla Luxie-penslarna. Allihopa tack. Superfin. Jag har jättemånga Luxie-penslar vid det här laget. Det här är en av mina tidigare favoriter. Det här är, jag har två såna här. En som har blått också. Jag tror det var en specialkollektion. Det här är tapered highlighter. Men det här är också det. Nej, okej. Det här är tapered highlighter. Det här är tapered highlighting. Jag tyckte de var lite lika. Men den här är liksom lite fluffigare. Men jag älskar den här typen av penslar. Så mycket taggad. Vill ni köpa lite nya borstar, så rekommenderar jag verkligen Luxies penslar. De har superhög kvalitet. Jag har pratat om dem många gånger. Och superhög kvalitet och ett väldigt bra pris. Jag kan länka några av de kitter eller borstarna från Luxies som Look Fantastic har, som är mina favoriter, som jag tycker är mest prisvärda. Och med penslar. Så, oj förlåt, som jag tror att flest personer kommer tycka om. Men wow vad fin, gud vad skön den här matta filen är. I loved this. Much good. Vad ska vi ta här? Det här är från Rituals och det är deras Cream on Nourishing Body Cream. Ritual of Holly. Jag köper inte direkt från Rituals, jag jobbar på Body Shop. Så Rituals är inte ett märke som jag är så mycket vid. Men det har hållit lite ett tag, för att jag har nämligen en tendens att det är någonting i några utav Rituals grejer som ger mig migrän. Speciellt den vita serien. Jag vet att vi har fått det från den förut. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Åh jävlar vad gott den här luktade. Men absolut inte alla serier. Den röda serien, jag vet inte vad den heter riktigt nu, bara för det är, som sagt, inte jättestort Ritual fans. Den är as nice. Men ja, men den här var ju nice. Det här måste vara en ny så här. Jag känner inte igen det här rosa lila. Ritual of Holly. Det är i alla fall flamingo flower och pink grapefruit. Luktar väldigt sött men väldigt fräscht, som grapefruiten har inte ens att göra. I love it. Om ni undrar vad som leker på golvet, så är det min hund som leker med en boll. I'm sorry om ni hör det. Okej. Nästa är en vegansk herb infused sheet mask ifrån Natura. Blemish control och rebalances complexion. Wow.
Det ser riktigt nice ut. Sheet mask ser jättekul, jag älskar sheet mask. Det vet ni kanske om ni tittar på min kanal eller framförallt min Instagram där jag gör mycket hudvårdsinlägg. I love it. Superkul med en sheet mask. Det tror jag att det är väldigt många som uppskattar att man får i boxarna. Mitt krav, mitt nya krav på sheet masks är att de är så här biodegradable. Alltså att de förmultnar helt enkelt. Och det här känns ju som ett märke som skulle kunna vara sådana. Huvudingredienserna i det här är lavender, flower water, rosemary leaf extract. Superbra, inga alkohol eller ingenting. Det här ser riktigt nice ut. Natura verkar vara ett brittiskt märke. Och det står biodegradable bamboo sheet mask. Against animal testing och made in Korea. Much good, much impressed. Mycket taggad på en sheet mask. Jag har precis börjat spela in i dag faktiskt en video där jag kommer testa Cien, alltså Lidls hudvård i en månad. Men jag har sagt också i den videon att jag kommer kanske slänga in lite sheet masks och sånt ändå, för att det skulle jag göra oavsett hudvårdsrutin. Så jag kanske testar den här ändå. Super super kul i alla fall min sheet mask i boxen. Det är lite grejer kvar. Här är någonting som har i bubble wrap. Wow. Okej. Det här är från Bella Pierre Cosmetics Heatwave Highlighting Palette. We are swatching it. Det är alltså 5 highlighting skuggor i den här. Det här är en typ av highlighting palette som jag gillar. Skuggorna är inte för stora, den är komplett. Vi tar tre här. Wow, they look amazing. Jag har väldigt mycket highlighter på mig så jag kan nog inte lägga på mitt ansikte, men de ser jättefina ut. Wow, mycket extra. Ska vi lägga lite, jag ska ändå tvätta bort det här sminket sen. Ska vi lägga lite extra highlighter? Var är Linda Hallberg någonstans? Hallå? Men gud, vad är min Linda Hallberg-pensel? Jag hade den i morse. Jag får ta någonting annat där. Jag tar en här ifrån W7 faktiskt. Jag tar bara en här, jag tar en ganska ljus. Nu gräver min hund ner bollen i golvet. Okej, jag ska lägga någonstans där jag inte har så mycket highlight. Okej. Oh my. Okej. Okej, den här ska jag testa imorgon när jag sminkar mig. För då är jag ledig. Wow. Okej, mycket fin, mycket taggad. Än så länge är det här den bästa boxen vi har fått i år. Just saying. Vad har vi här då? Ett Lashes Lip Stain ifrån Duche. I en ganska korallig färg. Jag har gett upp det här med att inte öppna allting. För att jag kan ge bort lite skit. Skit i det. Jag vill testa lip stains. Det är ju någonting som jag är väldigt inne i just nu. Jag tycker det är väldigt nice. Nu ska vi se. Jag har inte så mycket läppprodukt kvar. Jag har någon liten stain kvar typ från mitt läppstift i morse. Sen tog jag lite nytt vid lunch men inte direkt. Kan man välja ut orange? Väldigt, väldigt lätt känns typ in på läpparna. Väldigt pigmenterat. Nu gör inte jag det här så noga då som ni kanske förstår. För att klockan är sen. Ja, kittlas lite. Okej, det där blev ju väldigt filat. Och gud vilken hemsk färg det här var på mig. Till det här ögonskuggan. Eller? Alltså det skär sig typ lite med ögonskuggan som är väldigt rosa röd. Inte så smickrande, men om jag gör så här, fett fin, jag ska bara se också. Väldigt, väldigt fin färg. Känns typ ingenting, har redan torkat ner. Väldigt, väldigt tunn formula. Jag tror inte att jag har testat någon läppprodukt ifrån märket Duche. Men det är Holiday Getaway heter läppstiftet. Gud, vilken konstigt namn. Alltså jag antar att det är Holiday som typ semester. Men ändå. Okej, vi fortsätter. Den sista produkten är i alla fall James Reed Self Tan 1 Hour Tan Glow Face Mask. Det här är alltså en face mask som kommer lämna brun utan sol. Den här kommer jag nog inte testa. Eller det kanske jag kommer. Det kommer jag nog. För att jag tänker brun utan sola mig, det tänker jag varje vecka. Men nu när jag börjar vara lite mer ledig, när värsta sommar... ruscherna har varit på jobbet så kanske jag har tid att göra det också. Men superkul grejen då. Okej, look fantastic. Snyggaste boxarna på, eller boxen på väldigt, väldigt länge. Det får ni
topp 10 miljoner betyg på. Jag kommer spara den här, jag kommer ha den framme här igen, because I love it. Den här och den turkosa, var det förra gången vi fick den eller var det gången innan dess? Fenomenalt fina. Stor grej från Rituals, mycket bra. Luxipensen, amazing. Jag tror att alla människor som sminkar sig skulle kunna använda den här borsten till någonting. Highlighterpaletten ser bomb ut, ser jättemycket fram emot att testa den. Jag tror att många brun utan sola sig där. Jag vet att James Rudy är ett väldigt, väldigt så här stort märke, så det blir säkert bra. Cheat mask, fenomenalt. Gud så kul att man slänger med en cheat mask liksom. Det tycker jag bara är roligt och bra. Och läppfärgen känns jättebra. Super, super fin, vacker på alla sätt och vis. I really like it. Så ja, betyg på den här boxen. Den bästa på väldigt, väldigt länge. Jag skulle säga den bästa i år i alla fall. Kanske till och med någonsin. Så mycket bra box, mycket bra slutet på sommaren tänkte jag säga. Det är ju ändå augustiboxen, så det får man väl ändå säga att det är. Super, super kul. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera på min kanal. Prenumerera gärna på Look Fantastic. Då finns min länk nere i beskrivningen. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!